Den 31 maj var vi och fotade och filmade Lisa Ankerman för ett brudmode som snart kommer synas på Allt om bröllop. Vilket var otroligt roligt och det var ett fantastiskt gäng och vi var ute på Ekebo slott. Och jag tänkte att ni ska få följa med och kika lite hur det gick till. Och det kommer här. Gud, nervös. Jag har aldrig gjort pest eller kolera. Okay? Alltså, vadå? Jag trodde faktiskt att alla visste vad det här var. Ja, jag vet vad det är. Ja, det, men det är jag är sån här som bara moonwalkar ut på festen när någon ska försöka göra det här. Oh, okay. Men nu är du fångad. Nu är jag verkligen fångad. Kör pest eller kolera. Ja. Du vet vad det innebär. Ja. Det är dåligt och dåligare. Eller dåligt. Ja. Okej, okay, då är det. Ha på dig en baddräkt istället för brudklänning. Eller snubbla på brudklänningen och bryta benet. Absolut baddräkt. Ja. Jag skulle gärna gifta mig i baddräkt. Ja, det är ju inte så konstigt. En liten baddräkt med en liten kjol kanske? Nej, får inte ha. Okej, men jag tar det i alla fall. Okej, vi kör på baddräkt. Ja. Servera fryst mat eller tappa bröllopstårtan? Tappa bröllopstårtan, det är skitkul. Men vad ska ni gå äta? Ingenting, men vi har ju världens minne. Ja, då kan ni ha tårtkrig också. Det kan vi. Okej, att Henrik blir en timme sen till vigseln eller att du svimmar efter att du sagt ja? Att jag svimmar efter att jag sagt ja, också jättebra minne. Men gud, du var väldigt rädd. Ja, kanske. Ja. Jag är inte så rädd för att göra bort mig, men nej, väldigt rädd för att göra illa mig. Så det är därför är det enkelt att ha baddräkt, svimma och tappa tårtan. Ja. Det låter som mitt bröllop. Ja, men härligt. Vi får väl se sen då i maj. Ja. Tack Lisa för att du deltog. Tack för att jag fick.